Extra diagnos 2, årskurs 9. Men vi tar bara procentdelen nu. Skriv procent, 0,4. Det är 40%. 0,40 är samma sak som 0,4, så det är också 40%. 3 50-delar, om jag förlänger det med 2 så får jag 6 100-delar. Och då är det 6%. 7 25-delar, om jag förlänger det med 4 så kommer jag komma till 100-delar. 25 gånger 4 var ju 100, sa vi. Och 7 gånger 4 är 28. Och det är 28%. Hur många procent av rutan är ljusgrå? Det är 3 av 8. Alltså 3 åttondelar. Och det är 0,375. Alltså 37,5%. Vita, ja det är resten. Så 100 minus 37,5. Det är lika med 62,5%. Vita eller grå, ja det är alla, så det är 100%. 3. I en hage går 15 kor och 12 hästar. Hur många procent fler är antalet kor jämfört med antalet hästar? Vi tar skillnad. Delat på ursprung. Skillnaden är 15 minus 12 blir 3. Ursprunget jämfört med antalet hästar, då är det antalet hästar som är ursprung och det är 12. Så 3 delat på 12, förkortar med 3. 3 delat på 3 är 1. 12 delat på 3 är 4. En fjärdedel lika med 25%. B. Hur många procent färre är antalet hästar jämfört med antalet kor? Ja, skillnaden är fortfarande 3. Men nu jämför vi med antalet kor som är 15. Vi förkortar med 3. 3 delat på 3 är 1. 15 delat på 3 är 5. En femtedel är lika med 20%. 4. En dator kostar 5 600 kronor. Priset sänks med 12%. Hur mycket kostar datorn efter prissänkning? Det finns flera olika sätt att ta sig dit. Ni kan ju antingen först räkna ut vad 1% är. 1% av 5 600. Då delar vi det i 100. Det är lika med 56 kronor. 12%. Det är då 12 gånger 56. 10 gånger 56. Plus 2 gånger 56. Lika med 560. Plus 112. Och det är lika med 672 kronor som den sänks med. Nytt pris blir då 5 600 minus 672. Och det är lika med 4 928 kronor. Eller så tänker ni, okej, det sänks med 12%. Då ska vi betala 88% av priset. Det kan skriva i decimalform som 0,88. Och så multiplicerar jag det med 5 600. Och nu vet vi sedan tidigare att det är 4 928 kronor. 5. I en butik säljs tröjor med 30% rabatt för 280 kronor. Hur mycket kostar en tröja till ordinarie pris? Den säljs med 30% rabatt för 280 kronor. Så de resterande 70% som jag betalar motsvarar 280 kronor. Så 70% är lika med 280 kronor. 10% måste då vara 280 delat på 7. Det är lika med 40 kronor. 100% måste då vara 40 gånger 10. Alltså 400 kronor. Så ordinarie pris på tröjan var 400 kronor. 6. Räntesatsen på ett konto höjdes från 4% till 5%. Hur stor var höjningen uttryckt i procentenheter? Ja, från 4% till 5% har ökat med 1 procentenhet. B. I procent. Då har vi skillnad till ett ursprung. Skillnaden var 1. Ursprunget var 4. En fjärdedel är lika med 25%.
Och 7. Salthalten i världshaven är i genomsnitt 35 promille. Hur många kilogram salt innehåller 2 ton havsvatten? 35 promille kan vi skriva som 0,035. Vi multiplicerar det med 2 ton som är samma sak som 2000 kilo. 2 gånger 35 är 70. Och sen 3 nollor, 3 decimaler. Så det blir alltså 70 kilo.